Vi är ändå inne i en tid som jag tror ingen av oss kunde egentligen drömma om. Pandemi har inte hänt sedan urminnes tider, före min generation i alla fall. Krig i Europa, lika så. Min farmor minns kriget, men inte jag. Och dessutom kanske den största av utmaningarna är att vi bor på en sjuk planet där febern ökar. Här blir ren energi i fokus. Och vi i Västerbotten är ledare i den gröna samhällsomvandlingen. The cell might be a very small physical object, but it is a key enabler in order to help so many industries around us to transition from fossil fuel over to electrification. My name is Fredrik Hedlund and I'm responsible for Northvolt 1 here in Skellefteå. Northvolt has the luxury to be part of creating something completely new. I mean, cell manufacturing and cell business has been there for quite many years, but at this scale, it is completely new. And Northvolt is first out as a European player to actually be part of this game to scale cell manufacturing. And the goal in the end of the day is obviously to be an enabler for the transition that needs to happen in so many sectors around us in order to create a better environment. The world's greenest battery really starts already at the production. When we in Northvolt decided where to place this first gigafactory in Northvolt, we looked around on many sites in Europe and predominantly in Sweden and some neighboring countries. One of the prerequisites for this site to be suitable was to be able to be powered by green energy. Every kilowatt hour of battery produced requires between 60 to 80 kilowatt hours of energy during its production. And if you imagine, if you put a gigafactory like ours in a coal economy or equivalent, you have a huge burden in your cell when you actually start to use it. Having it in a green energy economy like we have here in Skellefteå in Västerbotten with fully powered hydro energy, that makes a significant difference. And that is the starting point of creating and developing and producing the world's greenest battery. And moreover, from the world's greenest battery, it is really to look at the whole business model from a circular point of view. We are developing the cell, we are producing the cell, including the active material, the cathode material, in-house in Northvolt. We are putting the cell to the market, and then we are with recycling in our Revolt activities, basically bringing back the metals in order to make new cathode material again. And if you look at this circular flow, this loop really is the core of Northvolt to create a sustainable battery. Long term, what makes me really excited about Northvolt is that we are creating a new industry. I think I'm pretty convinced that this will become a life nerve in so many industries in Europe to actually produce cells and the whole supply chain around it. So that is really long term what makes me tick. What I'm super excited about right now is to get this team, the amazing team we have in Skellefteå, to be able to do the first commercial production of the cells in the coming few months here. Northvolt, Europas största industrietablering med 5000 direkt anställda på fabriken som pratar engelska. Det här gör att Skellefteå är på väg att bli en internationell småstad där man kan kombinera attraktiva arbeten med extremt goda och nära naturliga livsmiljöer. Vi har en fantastisk möjlighet, skulle jag säga. Men då är det ju så att befolkningsförsörjning är vår största fråga just nu. Vi behöver bli fler människor. Vi saknar 45 000 anställda kommande 5 åren. Och då är det viktigt att lyfta upp till exempel Umeå. Universitetsstaden, operastaden, ett av världens bästa universitetssjukhus. Men också som är ledande EU Social Progress Index. Och där kan vi tillägga också att vi på regionen i Västerbotten har som mål att bygga det barnvänligaste länet i Sverige. Därför om vi satsar på våra barn, med attraktiv fritid, med social kultur, idrott och allt där till, då motverkar vi den unga kriminaliteten som nu växer fram i rask takt i våra storstäder. Åldrande befolkning kan ses som en jättestor utmaning. I Västerbotten ligger vi väldigt tidigt med en väldigt åldrande befolkning. Eller så kan vi se det som kanske en av våra största möjligheter.
Vi ligger ungefär 15 år före övriga Europa med en åldrande befolkning. Här på glesbygdsmedicin i Storuman så utvecklar man just digital vård. Hur kan vi möta den här åldrande befolkningen? Ett behov hela Europa kommer ha om ett antal år. Det är också så att när Världshälsoorganisationen besöker det så säger man att det här är vårt skyltfönster för vård på distans. Inte för att ni är bäst tekniskt. Det finns de som är bättre. Men därför vi gör det på riktigt. Ni gör det i praktisk verksamhet ute på riktigt. Och i Västerbotten händer det mycket nu. Det händer nu och vi gör det på riktigt. Så med det vill jag välkomna er till det här seminarium där vi ska berätta vad händer i Västerbotten. Jag ser fram emot de här timmarna och med det hälsar jag vår regionala utvecklingsdirektör Anna Pettersson. Välkommen upp på scenen. Tack så mycket Rickard och fantastiskt roligt att vi är många som är här. Ja, vi ska nu fram till lunch få lyssna på och ta del av två olika akter kring vad det är som händer i norra Sverige. Det är temat för förmiddagen. De här två akterna har lite olika perspektiv, lite olika karaktär. I den första akten som vi ju snart ska starta, där har vi ett lite mer övergripande förhållningssätt. Vi tar ett nationellt perspektiv och också ett EU-perspektiv på det som nu händer när nya norra Sverige växer fram. Hur förhåller sig nationellt och europeiskt perspektiv till den här utvecklingen som Rickard Karstedt just beskrev? Och vad säger politiken om det här? I den andra akten, där går vi över till att göra en lite mer jordnära spaning. Vi går in lite mer på djupet i några sakfrågor inom fyra områden som står i centrum kopplat till samhällsomvandlingen i det nya norra Sverige som växer fram. Är vi redo nu, tror ni, för ett snabbt nedslag i den gröna omställningen? Och kan vi också under den här förmiddagen hjälpas åt att synliggöra vad som krävs regionalt, nationellt och internationellt för att möta upp den här kraften som finns i samhällsomvandlingen i norr? Med den inledningen så ska vi kicka igång förmiddagen och jag ska strax hälsa den första av våra talare välkommen upp på scenen. Lite ordning och reda kan behövas när vi ska ge oss ut på en 2 timmars resa genom Västerbottens utveckling. Varje talare har förstås fått ett antal minuter att förhålla sig till och jag ska hjälpa dem att när det är en minut kvar signalera att nu är det dags att börja avrunda. Den 18 december 2020, då meddelade regeringen att man hade utsett en samordnare. Man kan läsa i pressmeddelandet att man såg att med anledning av de här många och större företagsetableringarna och expansionerna som har attraherats till norra Sverige, till Västerbotten och till Norrbotten, så ser man att det är omfattande insatser som görs för att ta tillvara de här möjligheterna som expansionerna och etableringarna innebär. Regeringen beslutade därför att ge en samordnare i uppdrag att främja koordineringsarbetet med insatser av betydelse för de här stora etableringarna och expansionerna i de båda länen. Till samordnare utsåg man Peter Larsson, seniorrådgivare vid Sveriges ingenjörer och också ledamot av Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin för att nämna några uppdrag på den digra CV:n. Varmt välkommen upp på scenen Peter Larsson. Tack för det. Det var ju nästan så att jag fick historien rekapitulerad. Men just dagarna innan den 18 december när Ibrahim Baylan ringde och frågade om jag ville ta det här uppdraget. Så då har man ju inte någon återvändo egentligen när man blir uppringd av en minister. Men också i attraktiviteten i detta. Och du sa nya många gånger. Och det är ett varumärkesseminarium det här. Jag tänkte på New Boliden och... Det finns många som har sagt när man säger nya. Och man kan inte bara sätta epitetet nya på om det inte är verkligen någonting nytt. För då blir det liksom ett tomt innehåll.
Men är det någonting som har ett gediget innehåll så är det vad som är den stora samhällsomvandlingen i norra Sverige. För många av er, eftersom jag känner igen inte ansiktet, så blir det en repetition. Flera ansikten är nya, så det kanske är första gången ni hör mig berätta det. Men jag kom in med uppdraget från regeringen, och det låter ju med makt och myndighet och annat, och hade med mig en erfarenhet här från Gotland 6 år tidigare, där man ställde sig inför en annan uppgift, nämligen hur kan vi kompensera att vi nu inte bryter lika mycket kalk i framtiden, hur kan vi stimulera näringslivet. Och det blev vad som har sett bottom-up-projekt. Alltså vad är det som finns redan på plats som går att stärka ännu mycket mer? När den nya terminalen för såna här kryssningsbåtar kom till, då ökade uppehållstiden från 4 timmar till 9 timmar. Vilket innebar att alla turister kunde nå ännu längre in. Och då var ju risken, blir det all-inclusive-företagen som lägger beslag på alla pengarna? Eller kan vi stärka alla de lokala hantverkarna eller restauratörerna så att verkligen inkomsterna stannar här? Och det kan man säga, det är det perspektivet som jag också tog med mig nu till Västerbotten och Norrbotten, där vi istället har fått ett antal gigantiska luftlandsättningar. Jag beskriver det på det sättet. Skellefteå är mest markerat med Northvolts stora etablering som Fredrik beskrev så tydligt här. Och jag skulle säga att fortfarande är det väldigt många som tas med överraskning utav magnituden av detta. För vi har aldrig gjort det i Sverige tidigare. Vi har svart bälte när det gäller omställning, när ett företag läggs ner. Och varför? För det klarar vi. När man gör det i Saab, Trollhättan, AstraZeneca, Södertälje, Findus i Bjuv, SCA i Sundsvall och så vidare. Vi bara räknar. Det finns några undantag. Men vi trycker på knappen och så vet vi hur man ska göra. Och ofta är det vad som har sett bättre samhälle som växer fram efter det här. Men när någonting kommer och bara luftansätts och där vi inte har det redan på plats, vare sig fabriken, infrastrukturen och människorna, och allting måste plockas in. När jag var på norra scen alldeles nyss, så vi kanske ska kalla detta för södra scen då, jag vet inte, så sa jag det att det som händer nu kan beskrivas i ett och samma andetag som grön omställning och en demografisk omvandling utav norra Sverige. Där södra Sverige hela tiden, eller under väldigt lång tid, många decennier, har haft bilden utav avfolkning, problem och så vidare. Och nu kommer då de här gigantiska investeringarna som inte bara är en, utan idag skulle jag nog kunna räkna upp till 10. Inte bara de namnkunniga, LKAB, Boliden, Northvolt, H2 och så vidare. Utan alla de andra som har blivit väckta till liv genom att de stora plöjde marken. När vi satt på ett annat seminarium här under Almedalsveckan, och det är ju fördelen, så sa att inget av det ni beskriver nu fanns med i mina direktiv. H2 Green Steel fanns inte, gasledningspipelinen eller fosforbrytningen, alla andra sådana saker. Och då är min andra reflektion i allt detta, och det när jag fick en fråga från en journalist som sa, hur ser planen ut? Det finns ingen plan. Men det finns en ambition, och det finns en vilja, och det finns en färdriktning. Och det här är det nya sättet också att arbeta. Där vi inte gör först det, sen först, sen det, sen det, sen det. Nu gör vi allting samtidigt. Och de erfarenheter, eftersom då Skellefteå var först ut i det här, de erfarenheter man har vunnit där kommer att komma till godo på andra platser i norra Sverige. Men jag skulle nog vilja säga även andra delar av Sverige också. För det är helt unika erfarenheter i hur man jobbar på ett annorlunda sätt i samhället. Det är enklare för ett företag att ta ett styrelsebeslut och säga att nu ska vi dit och så mobiliserar vi kapital. Det är betydligt svårare för det omgivande samhället som ska bygga bostäder, skolor och vägar och andra strukturer. För det krävs det ju faktiskt säkerhet
att den där investeringen blir av. Och det är det läget vi befinner oss i nu som fortfarande är den här osäkerheten där det offentliga ska springa ikapp alla de här stora investeringarna. Det är därför det kommer att vara rörigt de närmaste 5 åren. Men det är också de närmaste 5 åren som också avgör om detta blir en stabil utveckling för norra Sverige där vi har brutit den negativa demografiska utvecklingen. Eller om vi hamnar i en annan situation där det blir vad som heter oljeborrplattformar, alltså där företagen importerar hela tiden arbetskraften. Och där skulle jag säga, det är den frågan det handlar om i grunden. Så att nu när vi, under den tid jag har varit med här nu, så kan man säga att det är inte avklarat, men riktningen är klar när det gäller elektriciteten. Det är massor kvar att göra naturligtvis, men vi har en ny färdriktning för det. Vi ser hur det växer fram nya kommunikationsmönster. Norrbotniabanan där har man inte satt spaden i marken, men riktningen är där nu. E4:an, Malmbanan. Vi ser en helt ny attityd till tillståndsprocesser. Var det någonting som diskuterades i Almedalen innan pandemin, så var det svårigheten att få miljötillstånd. Idag har 2 företag visat det går att göra snabba processer om man gör rätt från början. Man pratar med varandra och man förbereder sig och man gör sin hemläxa. Vilket har inneburit också att myndigheterna har stramat upp sin hantering av det här fokuserat. Jag ser Helene Hellmark Knutsson där som fick ju regeringens uppdrag att titta på just samrådsprocessernas betydelse för att få fram det där. Det är inte så att vi sänker ambitionerna. Vi kanske till och med höjer ambitionerna. Men vi gör det på ett sådant sätt där vad som man säger, expertkompetensen i dess olika delar tas tillvara på ett bättre sätt. Och där befinner vi oss just nu. Ett antal röriga år fortsatt framöver där gator kommer grävas, skolor kommer byggas, människor kommer resa in. Men den största utmaningen, vi är för få. Jag säger vi nästan för jag har blivit assimilerad norr- och västerbottning. Men det är enklare så. Men det är för få. Och det är den utmaningen som vi står inför nu. Och då kan man säga att det är inte någon annan som ska göra jobbet, utan det är väldigt många tillsammans. Men självklart är det så att de resurser som måste mobiliseras för detta, de finns inte lokalt och regionalt idag. Det är därför uppdraget till Arbetsförmedlingen var så viktigt. Det är därför så viktigt vad Business Region kan göra, men också alla de andra nätverken. Och också till det här välkomnande perspektivet. Nu tittar du på klockan. Och då ska jag ta samma exempel som jag gjorde på norra scen, så att vi har samma exempel på södra scen. Nämligen en erfarenhet som jag fick av Jan-Olle Jacke som är vd för Svenskt Näringsliv. Och han var mycket dynamisk chef för AstraZeneca. Och han tog en reflektion när det gällde AstraZenecas anläggning i Mölndal. Och några av de top talent-medarbetarna som hade jobbat då i Mölndal och kom från Cambridge, de sa fantastiskt, vi älskar Sverige, vi älskar Mölndal, vilken barnomsorg, vilka skolor, vilken natur, vilken omgivning, men det var lite konstigt, vi har aldrig ätit så mycket middagar på, som vi har gjort nu de sista 3 veckorna. Tänk om vi hade gjort det de första 3 veckorna, då hade vi kommit in i samhället på ett helt annat sätt. Och det tror jag, och man säger, den grunden är lagd, men ändå kanske inte fullt ut genomarbetad. För grunden för Skellefteås expansion byggde ju faktiskt på en medborgardialog som resulterade i ett kulturhus som sen resulterade i en gigantisk batterifabrik. Det där var ju historien. Så nu ska vi gå tillbaka igen i vad man säger, den folkliga förankringen i det här och hur man ska bli väsentligt många fler människor. Så den gröna omställningen, den demografiska utmaningen och hur man då bygger hållbara samhällen. Det ska jag säga, det är den sammanfattningen av mitt arbete kring det här. Där jag har varit en facilitator kring det här. Höll jag tiden? Nej. Märkt. Ja. Tack så jättemycket Peter. Vi tackar dig med en applåd och så får du slå dig ner en liten stund. Så kommer du tillbaka till oss uppe på scenen om en stund. Vår nästa talare har lång erfarenhet av EU och dess inre processer. Och att kunna EUs beslutsapparat och förstå processerna är ju förstås av yttersta vikt
för att ha en möjlighet att kunna påverka de här processerna och de beslut som EU tar. Nu har ju EU-kommissionen blickarna ganska starkt riktade på norra Sverige. Den gröna omställningen förstås, men också skogen, stålet och de arktiska frågorna. Hur ser EU på det som händer i norra Sverige? Svaret på den frågan kommer Senior Advisor vid vårt European Office att ge oss. Välkommen Lotta Rönström från North Sweden European Office. Tack så mycket. Då ska vi se, vad roligt. Tack för att jag fick komma hit. Lotta Rönström då på North Sweden European Office. Och nu breddar vi geografin ytterligare. Vi har pratat mycket om Norrbotten och Västerbotten. Men vi har samlat hela norra Sverige kan man säga i ett gemensamt kontor i Bryssel. Så där ingår även Västernorrland och Jämtland, Härjedalen. Och där jobbar vi med påverkansarbete av olika slag då för att helt enkelt se till att den lagstiftning och de initiativ som tas fram på EU-nivå värnar intressen i norra Sverige. Och bara en kort bakgrund då. Det är det här det handlar om. Klimatet är ju i tydligt fokus på EU-nivå sedan den här nya, den är inte så ny längre, men sen kommissionen kom på plats 2019. Då slog de fast väldigt snabbt att målet är ett klimatneutralt Europa till 2050. Sen ett år tillbaka så har vi en klimatlag, en europeisk klimatlag på plats. Och i den då så har man bestämt att man ska minska utsläppen med minst 55% till 2030. Så det här är det då man strävar mot inom alla politikområden. Och här ligger ju Sverige och inte minst norra Sverige verkligen i bräschen i det här arbetet. Jag har ju hört Peter berätta om alla olika satsningar. Rickard visade filmen om Northvolt. Det är ju bara ett exempel av väldigt många. Det som pågår. Det här har ju inte gått EU förbi så att säga. Det här är EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen. Och hon har vid ett flertal tillfällen nämnt det som händer i norra Sverige. Exemplifierat med satsningar som sker upp hos oss. Så det är helt fantastiskt, precis som Anna sa. Vi har blickarna mot oss nu. Vi är ett flaggskepp kan man säga. Så det är fantastiskt roligt. Och en utmaning som man kanske kan se i det här arbetet är att vi har en bristande transportinfrastruktur på många ställen. Det är helt avgörande att vi möter den utveckling som sker uppe i norra Sverige med utbyggd transportinfrastruktur. Här har vi, det här är vårt motto. Jag jobbar inom samarbetet Botniska korridoren. Jag kommer visa en bild om det också. Vad är framtiden för grön industri utan grön infrastruktur? Och här har ju faktiskt EU en väldigt ambitiös plan på hur man ska få infrastrukturen på plats. Och det vi jobbar med i Botniska korridoren, det är då målet att få hela korridoren här på plats enligt de krav som ställs i den europeiska transportpolitiken som kallas TEN-T, det transeuropeiska transportnätverket. Men det är inte bara det. Vi tittar också mycket på de östvästliga tvärstråken som har satts ännu mer i fokus nu på sistone utifrån det nya säkerhetspolitiska läget. På EU-nivå så har vi en förordning, lagstiftning, som säger att den här ska vara på plats då enligt de här kraven. Det handlar om en linjehastighet för gods på 100 km i timman. Tåglängd 740 meter ska kunna gå till år 2030. Det är ju alldeles runt hörnet. Ni kanske har varit med på några seminarier om Norrbotniabanan här i Almedalen. Och där pratar man ofta, man vill ha ett målår. Och då säger jag jämt att vi har ett målår. Sverige har det här att förhålla sig till. 2030 ska hela korridoren vara på plats. För att få de här sträckorna på plats så krävs det att nationell nivå genomför den transportpolitiken och helt enkelt för in de här projekten i den nationella transportplanen. Och här har ju Riksrevisionen varit på svensk nationell nivå ett flertal gånger för att man inte tillräckligt mycket lyfter in EU-perspektivet i den nationella planen. Så som den ser ut nu
Och i och med den nya planen som presenterades i mitten av juni så når vi inte målen då inom TNT, den europeiska lagstiftningen. Och det här är lite häpnadsväckande, för det är ändå, man måste förhålla sig, det är liksom ett steg över, så att säga. Man måste förhålla sig till EU-lagstiftningen, annars kan man ju faktiskt förr eller senare dras inför detta. Det här kopplar också till finansiering. Man kan ju få medfinansiering från EU-nivå på upp till 30-50%. 50% för gränsöverskridande sträckor. Men det här kräver ju att man prioriterar sträckorna på nationell nivå. Då har man möjlighet att söka CEF-finansiering, som det kallas. Så det här är någonting vi jobbar väldigt mycket med. På nationell nivå att helt enkelt genomföra den lagstiftning som finns på EU-nivå. Men också att man tar det här tillfället i akt och söker den medfinansiering som faktiskt går att få. Då skulle vi kunna komma mycket snabbare fram. Sen, det här är ju fantastiskt. Det är ett svenskt ordförandeskap som vankas. Det är runt hörnet. Det är från januari till juni 2023. Det här är ju en helt fantastisk möjlighet att faktiskt stärka varumärket Sverige. Visa upp vad vi har i Sverige. Ordförandeskapet innebär ju att vi sitter med i förhandlingarna. Vi styr olika möten då på ministernivå, men även på andra nivåer. Men det är också ett tillfälle där man har ett gäng möten, ett stort antal möten i Sverige. Så vi kommer ha alla ministerkonstellationer, så infrastrukturministrar eller energiministrar eller alla typer av ministrar kommer komma till Sverige för att ha ministermöten. Alla ministermöten kommer förläggas på Arlanda. Och det här är någonting vi jobbar med att ändra. Vi tycker att man skulle kunna ta den här chansen lite tydligare. Visa upp andra delar av Sverige. Någonting som är väldigt roligt är att själva kickoffen kommer förläggas i Kiruna. 12-13 januari, då kommer alla kommissionärer, Ursula von der Leyen, regeringen, vara på plats. Så det är en väldigt bra start. Men man skulle kunna göra ännu mer. Och några möten, men inte på ministernivå då, kommer komma till norra Sverige. Så det här jobbar vi fortfarande med att faktiskt få visa upp det vi gör upp hos oss. Så det är, jag tänker stanna där, Anna. Och så jag sparar lite skog till senare i diskussionen. Tusen tack, Lotta. Och du kommer ju som sagt var också tillbaka upp här så att vi får ställa lite frågor och kunna ta frågor också från publiken. Vi tackar dig så länge. Tack. Ja, ett Almedalen utan det politiska perspektivet vore väl inte mycket till Almedalen. Självklart vill vi ju också få ett perspektiv från politisk nivå på den här utvecklingen i norra Sverige och både de möjligheter och de utmaningar som vi har. Välkommen upp på scenen, Helena Lindahl från Centerpartiet och Isak From från Socialdemokraterna. Ni kommer att ge oss varsitt inlägg. Jag tror att det är Isak som ska börja och reflektera kring vad som händer i norra Sverige. Och sen ska ni båda också vara med i panel. Men välkommen upp, Isak From, riksdagsledamot till att börja med, och Helena Lindahl, riksdagsledamot för Centerpartiet. Ja. Jag tänker att hej på er förresten. Jättekul att vara här. Jag tänker att jag och Helena gör det här ihop. Alltså, både jag och Helena vet sedan länge att ljuset kommer från norr. Det har varit lite stort motstånd att få till, eller få den känslan att landa här, eller inte här, men framförallt i Stockholm. Vi tänker nog också att EU har varit en bidragande hjälp för oss. Där Stockholmsfiltret har försökt att begränsa norra Sveriges möjligheter. Eller vad tror du, Helena? Alltså, vad är det som gör att man äntligen i Stockholm nu har fått upp ögonen för norra Sverige? Ja, det är ju så att framgång föder ju framgång. Jag kommer ihåg att du och jag, Isak, kom in i riksdagen ungefär samtidigt. Och då, på den tiden, så skulle vi ju lobba för Norrbotniabanan. Men vi fick inte prata persontransport. Det var ju förbjudet. Utan det var gods och gods och gods. Och vi fick ju ständigt höra att det inte var samhällsekonomiskt lönsamt. Och det var otroligt frustrerande.
EU såg ju potentialen ganska tidigt, tycker jag. Och meddelade att man gärna såg en medfinansiering. Men politiken var lite trögare. Men sen när naturligtvis alla de här satsningarna började initieras, ja, men då tog det ju fart. Och nu är det ingen som säger någonting negativt om Norrbotniabanan. Ja, möjligtvis är någon annan kollega som kanske är lite avundsjuk, men det kan de få vara. Så ja, det är väl så det är, eller hur, Isak? Alltså, det som jag känner har ändå vänt, det är ju... Alltså Sverige, vi har en tradition i Sverige att vi ska jobba och vi ska gå till jobbet och göra rätt för oss. Nu har vi världens möjlighet i norra Sverige, 100 000 fler norrlänningar till norra Västerbotten bara. I ett läge där arbetslösheten i andra delar av landet ökar, där vi ser ut att gå mot en lågkonjunktur, där behöver vi också lyfta den här positiva bilden av norra Sverige som det inte alltid har speglats. Det har ändå målats ut ändå från oss, även uppifrån norra Sverige, om att det är lite besvärligt. Vi skulle ju behöva det här och det här. Men vi kan ju bidra så mycket när man faktiskt nu ser att kan vi genomföra de här investeringarna i den takten som faktiskt är nödvändigt också, så lyfter vi också bilden, framförallt i Mälardalen, där bilden har varit ganska mörkt av norra Sverige. Vi ser ju, jag är från Norsjö, och det har faktiskt varit ganska lätt att få folk från Mellaneuropa, Nederländerna, Tyskland, Frankrike, att flytta till en inlandskommun i Västerbotten. För man har sett att där finns framtiden. Det finns ett snabbt bredband. Posten kommer i alla fall i band. Vägarna är något sån här okej. Men livskvaliteten är ju enorm. Och jag kan sköta mitt företag från distans. Däremot så har det ju samma syn har ju inte funnits från Mellansverige. Och det försöker vi ju hjälpas åt med nu. Och där är ju flera olika delar som vi behöver göra. Vad tror du? Ja, alltså jag skulle vilja säga en sak som jag tycker är lite intressant. Det är ju, ni har kanske sett att både Dagens Industri och Dagens Nyheter har etablerat redaktioner i norra Sverige. Och ni vet ju alla hur svårt det har varit att få alltså nyheter från den här delen av jorden i de nationella tidningarna. Så jag skulle vilja säga att deras etableringar är också jätteviktiga. Därför de sprider ju också budskap och information om framgångarna, om möjligheterna. Vilket också förhoppningsvis ändrar mindset även hos andra människor. Och sen skulle jag vilja säga att jag var ju i Skellefteå förra veckan med några kollegor från näringsutskottet, från Dalarna och från Småland, och Anneli som sitter här från Sundsvall. Och det är ju, man måste nästan vara på plats för att känna hur häftigt det är. Vi var ju bland annat på Skellefteå flygplats, och ja, men gröna elflyg ska man ju testa nu via en elflygskola. Det kommer att gå drönare med inte bara gods utan också människor mellan flygplatsen och Northvolt. Det är lite häftigt. Och när man berättar det för folk så förstår man ju också att det kommer andra företag som tycker att det är spännande att investera. Men det finns ju lite utmaningar också, eller hur? Ja, men det gör det ju. Jag tänker på en grej som Peter Larsson sa som jag har tagit till mig och som vi försöker sprida, och som inte minst landshövdingen Helen jobbar med nu, som hennes uppdrag är att sprida goda exempel. Alltså när Norsvalt valde en etableringsort så valde man också en länsstyrelse med hög kompetens. Och att man på Länsstyrelsen i Västerbotten har hög kompetens, det har vi vetat länge. Och det är väldigt bra att fler också får veta det. Och det var jättekul nu också att H2 Green Steel också fick sitt tillstånd. För då kan vi också visa att har man rätt kompetens, har man gjort rätt i ansökningarna och funkar dialogen med myndigheterna, så ska det inte ta jättelång tid. Och det här är också helt avgörande när det kommer. Nu ska vi bryta den här nord-syd tanken hela tiden, där det har byggts, det ska byggas kraftledningar nord-syd och det ska förstärkas. Vi behöver ju förstärka det öst-västliga stråken. Vi behöver få ut kraften från stomnäten till kusten, till de stora investeringarna. Och då är det samma sak där. Då kommer det att vara
prövningar för de nya kraftledningarna, då kommer det att finnas de som tycker att den ska inte vara här, den ska ju, jag har ju riskat min utsikt fördärvas och så vidare. För det är hela tiden så att ska man bygga någonting, oavsett om en kraftledning eller ett vindkraftverk, så not, gärna det, men not in my backyard liksom. Och då är det viktigt att både ansökningar, processen och allting det här går rätt till, och att man har rent kompetens på myndigheterna. För då kommer det att gå att genomföra, och då kommer fler företag att se också att vi kan investera efter de här linjerna. Så det kommer inte att vara brist på det. Det som jag ändå ser som den stora utmaningen på kort sikt är tillgången till människor. Och då har vi ju den delen som vi har jobbat tillsammans med Centerpartiet om, det stora omställning, trygghet i omställning. Och att de som då kanske ska lämna ett jobb har rätt till en omställningsutbildning och en möjlighet då också att flytta till norra Sverige. Jag tänkte även försöka fylla på med Lantis-perspektivet också. Jag bor ju i Robertsfors kommun, och vi märker ju att Northvolt har ju kontaktat kommunerna runt omkring och dammsuger de här kommunerna efter bostäder, hus, hyra sommarstugor, vad det nu än kan vara. Och vi är ju inte riktigt vana vid det. Och det har ju också gett till följd att huspriserna går ju upp. Och jag tycker faktiskt att det är bra. Därför att det är inte okej att man ska kunna ge bort ett hus på landsbygden. Förstår ni? För det ökar ju ändå lite statusen att det kostar lite mer att även bo där och ökar attraktiviteten. Så det är lite spännande. Men sen så tänker jag så här, utmaningen för till exempel mindre kommuner som också kanske vill ta del av den här etableringen. Ni vet att det finns ju andra företag som kanske också vill komma hit upp och kanske etablera sig i en mindre kommun. Men då är ju utmaningen också tillgång till ström. Det är inte så att det inte finns, men det finns för lite kräm i ledningarna för att kunna ansluta sig. I Robertsfors så hade man ju en möjlighet kring en företagsetablering, men man gick miste om det därför att anslutningspunkten som Svenska kraftnät skulle införa för att man skulle kunna få den här liksom elförsörjningen som man behövde, den skulle inte komma till förrän 2027. Och det är väldigt svårt att säga till ett företag att nej, men vänta till 2027, då kan ni etablera er i Robertsfors. Men ni förstår, alltså, även för de små kommunerna så innebär det här en fantastisk möjlighet med fler skattebetalare och så vidare. Så att, ja, Norsjö kanske också blir en... Ja, men Norsjö, då kommer det liksom företag och säger att vi har tänkt att bygga ett garage för 50 lastbilar. Hur snabbt kan ni ha det på plats? Mm. Och då får ju en liten kommun lite grann hicka. Och det har ju fler fått. Och vi jobbar ju nu i vårat parti, vi har haft upp dialogen med Annika Strandhäll också, om vi inte kan hitta någon form av gröna krediter för kommuner. För Boden är ju ett exempel, Gällivare är ett exempel. Det är mindre kommuner som är mindre än Skellefteå och Luleå. Men när man ska investera över 1,5 miljard i kommunal infrastruktur på väldigt kort tid. Kommer det människor så kommer det finnas skatteskraft. Men det här kanske måste göras under en kort tid. Och då kanske det måste finnas någon form av gröna krediter som eller garantilån som staten tillsammans med kommunerna kan garantera. För det ska inte vara det hänger på. Sen har jag varit väldigt tydlig med att det är viktigt att varje kommun tar sitt ansvar. Om att vi ska inte lägga ut det här på entreprenad till södra Sverige på något sätt, utan det här är ett jobb som vi ska göra själva. Och då krävs det kanske under en tid också någon form av statligt stöd för det. Jag tänker, det finns ju också annan typ av infrastruktur. Vi besökte ju som sagt flygplatsen, och Robert Lindberg är en fantastisk flygplatschef, får jag säga. Och han sa så här att eftersom att det kommer dröja ett tag innan Norrbotniabanan är på plats, så kommer man att behöva bygga ut Skellefteå flygplats. Och det kommer ju att kosta i runda slängar ungefär 0,5 miljard. Och nu tittar jag på Peter. Peter, du har ju inte plånboken. Men det man kan fundera över, det är ju det att ska kommunen tar allt det här ansvaret själv. Visst, alltså Skellefteå kraft finns ju, och att det finns ju möjligheter att kanske låna på ett annat sätt. Men därför så då ser jag fram emot den här flygplatsutredningen. Därför att vi behöver nog alltså se över det här. För att är det okej att vissa flygplatser ska hanteras av Swedavia och staten bygger ut, och andra, det får kommunen sköta. Det här är ju också en angelägenhet för hela Sverige, skulle jag vilja säga. Eftersom att flygplatsen är nödvändig för att helt enkelt få locka till sig folk och få kompetent arbetskraft.
Precis så är det så. Jag har varit i kontakt med några av kommunalråden och några andra företrädare. Precis som det har varit uppe här, så den stora infrastrukturplanen som är presenterad har nu hela Norrbotniabanan med sig, vilket möjliggör medfinansiering. Sen har det varit lite kritik mot att det finns inga årtal i den där. Och det är med akt och mening också. Vi har stark höjd inflation på det här och vi behöver hitta nya sätt att faktiskt bygga och finansiera det här. Så det är ett arbete som jag försöker skicka ut och som jag hoppas att folk tar på sig också, att komma till regeringen och presentera att vi tänker att de här stora utbyggnaderna kanske behöver göras på ett annat sätt också, för att vi säkerställer dels att de blir inom tid och att vi håller ner i kostnaderna. För att det är klart att det tenderar nu när Trafikverket har varit ute och upphandlat ny infrastruktur att en kostnadsökning på minst 170% varje gång. Och då kommer det inte att bli det här, utan vi måste hitta långsiktigt hållbara lösningar också för att bygga hela Norrbotniabanan, förstärkt E4, bygga ut inlandsvägarna och allt vi vill göra här i norra Sverige. Tack ska ni ha för de kloka orden. Då ska vi också välkomna Peter Larsson upp på scenen igen och Lotta Rönström. Jag kan hålla mig här på kanten. Ska vi se. Får ni komma upp här. Och då ska vi diskutera lite grann nämligen. Och jag har några frågor till er, men jag är säker på att det också finns frågor i publiken. Och vi har en kollega till mig som kommer att gå runt med en mikrofon helt enkelt. Vi har pratat mycket om att det går fort nu när näringslivet ställer om. Grön omställning, grön industriomställning. Och att det offentliga behöver hänga med. Och jag tänkte börja med att fråga dig, Peter. Du som har uppdraget att samordna och koordinera. Det är ju både lokal och regional och nationell nivå som behöver samordnas här och synka för att det offentliga ska liksom kunna springa i kapp. Och jag tänkte ställa just frågan kring den statliga nivån. Hur känner du? Hur tycker du att det funkar där med att samordna och koordinera för att nu främja och hinna med i de här processerna som behöver komma till stånd och där vi behöver samverka? Det är bara att röra på sig. Jag tycker det var bra det som Isak tog upp här med transportinfrastrukturplanen. Och där kan man säga att den ändrades ju, måste man säga, bara den sista tiden. Jag medverkar ju till att Trafikverket fick ett nytt direktiv. Jag sa, titta här nu. Det händer saker som inte finns med i den här 10-åriga processen. Och då kan man säga, hur länkar man ihop när man har en effektiv planeringsprocess som har varit jättebra och som bejakas av alla och sen så då som fattas beslut vart fjärde år? Hur kan vi på sluttampen hänga på att det sker de här stora etableringarna och befolkningsökningen? Och det tycker jag man har klarat av på ett rätt hyggligt sätt. Så att, men det återstår naturligtvis en hel del. Men där tycker jag att där har man visat prov på att man kan ställa om. Eller det du tog upp om de här nätpunkterna. För det är klart att har Svenska Kraftnät haft en sån här utveckling under en 15-20-årsperiod och så plötsligt ska man göra så här, så kräver det att enskilda medarbetare ställer om. Och jag brukar dela ut guldstjärna till Svenska Kraftnät att under föregående år så lyckades de ställa om från den här traditionella planeringsprocessen till den parallella planeringsprocessen. Och det låter väldigt osexigt när man säger så, men det är en revolutionär omändring. För det är ett risktagande, för man vet ju inte om man får tillstånd för de här olika sakerna. Sen finns det andra saker. Du tog upp flygplatsen. Och det är, med alla olika typer av önskemål, och man säger det är ju egentligen väldigt orättvist att vissa är kommunal och andra statliga. Hur har man tänkt med det där? Och jag pratar ju mycket med Skellefteå om detta naturligtvis. Men de har varit förutseende och varit lite i förväg. Och då kan man säga att det har man ändå dragit fördelar av. För det var en viktig lokaliseringsfaktor. Det var en avgörande tillsammans med elnätet som Skellefteå Kraft gjorde för att få Northvolt. Så att vad som är vad i detta. Men du tog ju upp i det sammanhanget också det här med riskavlyft och annat sånt där. Det har vi inte heller varit vana vid. Vi är vana vid när det är nedläggning. Och jag brukar göra jämförelsen att Riksgäldens garantier till Saab var helt avgörande för att vi skulle få en lugn omställning i Trollhättan. Annars hade vi haft en hög långtidsarbetslöshet. Och den hade varit samhällsekonomiskt kanske till och med större än de förluster som nu Riksgälden fick ta för Saab. Och det är sådana här resonemang som man inte har tänkt till.
kring ordentligt. Och då ska man se ljuset av också de investeringar som Boden sen skulle göra, där man inte hade någonting på plats. Och det var det som då fick regeringen att ge ett uppdrag till tidigare riksgäldsdirektören Hans Lindblad, som nu ska komma med sin rapport efter sommaren. Så jag tror att alla, jag brukar alltid göra den här, ni som känner mig, den här, att det måste hänga ihop. Och då är det vad som man säger, där det vertikala möter det horisontella, det är alltid i platserna. Och då kan man säga att det som fungerar i ett normaltillstånd fungerar inte i de här explosiva skedena eller i krisskedena. Vi har lärt oss grymt mycket från pandemin, där vad som man säger, det svenska förvaltningssystemet inte har hängt ihop. För vi vill fortfarande ha 1832 års kommunallag, och vi vill ha 1809 års regeringsform, som bygger på en extrem decentralisering, både på den statliga sidan men framförallt på den kommunala, både den primärkommunala och sekundärkommunala. Och det är det vi får leva med, och då kräver det ett helt annat ledarskap. Vi har, när jag tittar på Helena här, vi har en outvecklad regionutvecklingsreform. Där var som man säger, sambandet mellan regionutveckling och den statliga styrningen inte hänger ihop än. Det måste färdigställas, inte bara i Norrbotten och Västerbotten utan i många andra delar. Och det är där det får man inte mycket klick för i riksdagsdebatter. Och det är det som är problemet, att också våga är uppmärksamhet åt strukturfrågorna. Ja, men tack. Ja, det blev lite statsvetenskap här också. Ja, men det bjöd du på, ja, tycker jag. Ja. Det tackar vi för. Ni har alla tagit upp hur viktig en grön infrastruktur är för att den gröna omställningen nu ska lyckas. Och ja, men du pratar om horisontellt och vertikalt. Men jag tänker, man kan också tänka nord-syd och öst-väst i den här grafiska kombinationen som du tecknar ibland, Peter. Och just infrastruktur i öst-västlig riktning, där har vi ju sett exempel under årens lopp på där kanske framförallt regional och lokal nivå har fått ta ett väldigt stort ansvar, inte minst i Västerbotten. Jag tänker till exempel på Kvarkenförbindelsen, och där vi också har kunnat få till en bra hävstång med hjälp av EU. Men hur lyckas vi få regeringen och den nationella nivån att ta ett större ansvar också för den här infrastrukturen i öst-västlig riktning? Och här tycker jag det är så spännande, för att alla ni i panelen tror jag kan reflektera kring det här, och det kommer vara spännande att ta del av era reflektioner. Vi börjar med dig, Lotta. Mm. Vad säger du? Jag var ju lite inne på det i min presentation där, men jag tror, precis som du sa, att vi kan använda EU som en hävstång just när det gäller infrastrukturarbetet. Så jag skulle säga att det är tvärtom i vissa fall när vi pratar till exempel om skog. Där tänker vi lite annorlunda, men just gå genvägen via Bryssel är ett tips när det gäller infrastrukturen som vi har använt oss ganska mycket av. Så att, men jag tycker att man bör vända sig till sitt Brysselkontor, och så kan vi hjälpa till med kontakterna in och förhoppningsvis på den vägen även nå nationellt. Ja, och få lite hävstång till nationell nivå. Mm. Mm. Vad säger Isak? Ja, men det som vi har lyft upp är att det är ju oftast problematiskt. Alltså i Stockholm, om man tar hela infrastrukturplan och hela de delarna, så ska man vara medveten att det är en tre gånger ansökan. Alltså hela landet vill ha infrastrukturinvesteringar. Mm. Och då ska man se också att här har regeringen prioriterat norra Sverige och speciellt den gröna omställningen. När det kommer till det öst-västliga stråken så har vi uppmärksammat det absolut tydliga behovet att man har Finland och gärna Norge med sig också i de här diskussionerna. De lokala regionerna där och även parlamenten för påverkan på Stockholm, för det är helt avgörande för att man ska se att ja, men här har vi ett stråk som faktiskt är viktigt för hela säkerhetsläget vi är i nu. Är inte det mindre betydelsefullt? Finlands sak är vår, och tvärtom. Mm. Helena? Jag tänker till exempel på Inlandsbanan som är oerhört viktig, precis som många andra industrispår i Sverige. Och de här industrispåren får ju tyvärr inte lika uppmärksamhet, för de varken röstar eller klagar.
Men problemet är ju det att, jag menar, vi har ju ändå urspårningar ganska ofta när det gäller LKAB-transporter. Jag menar, det är ju enorma värden och de ska ju också nå resten av Sverige och Europa. Och jag tänker så där att vi skulle kanske som politiker vara lite duktigare och liera oss med de här stora företagen och att lobba för det tillsammans. Det tror jag också skulle kunna ha betydelse. Mm. Peter, dina tankar? Ja, kan lägga den där. Det här är långt utanför mitt uppdrag, men jag kan ju reflektera utifrån min långa erfarenhet eftersom jag en gång i tiden har varit trafiklandstingsråd och hanterade Dennisöverenskommelsen i Stockholm där man tyckte att man fick för lite uppbackning från resten av landet, så att det finns alltid det perspektivet. Men och det är precis som Isak säger också, att anspråken är 3 gånger större än vad summan finns, och då måste man naturligtvis hushålla med det. Och jag tycker också att även du säger så här, det här var en ordentlig övre Norrlandssatsning som faktiskt är gjort. Men då blir också andra typer av investeringar synliga. Och fördelen med den här dialogen som hela tiden sker är att man får upp saker till ytan. Är de rimliga? Är de bra? Och då ska jag anknyta till dig också. Någonting som faktiskt imponerar på mig, jag får ju väldigt många synpunkter in, det var Inlandsbanan. Den chockade mig på ett positivt sätt. För jag hade en annan bild än den bild jag har nu. Nämligen en effektiv transportkorridor som var byggt för länge, länge sedan. Men som vi idag hela tiden betraktar som nedläggningshotad eller bara turism och så vidare. Men när den fyller ett annat perspektiv. Efter deras dragning så sa jag, ni har bara en sak emot er. Det är namnet. För att i våra huvuden så förknippar vi det med någonting helt annat. Vi förknippar inte än med alla de tomater som ska skickas från de här stora anläggningarna i Gällivare, eller sammanknytningen av alla de så kallade inlandskommunerna i Norrbotten och Västerbotten, som ju också kommer att ha en renässans mycket tack vare fokuset mot norr. För det är ju fler som idag har fått upp ögonen att norra Sverige står för någonting annat än det vi trodde. Mindset, mindset, mindset hela tiden. Och det är därför man i den här typen av planeringsprocesser får använda olika typer av medel och olika vägar att gå. Men det här var långt utanför mitt uppdrag, men jag kan inte låta bli att reflektera. Ja, men det är de här dynamiska samtalen som är så spännande. Vi ska se om vi har någon frågeställning från publiken som vi ska släppa in här. Det är bara att vinka till Isak så kommer han med mikrofonen. Under tiden så tänkte jag, vi pratade om EU som riktar blickarna på norra Sverige, både och ja, norra Europa och norra Sverige och arktiskområdet. Det här faktumet att man gör det, inte minst då både ur miljö- och geopolitiskt perspektiv. Vad ser ni att det skulle kunna ge oss för möjligheter att få EU att kanske ytterligare rikta resurser och investeringar till vår del av Europa? Helena är snabb på pucken, varsågod, och sen tar vi Isak. Nej, men jag tänker, det där pratar vi ganska mycket om i näringsutskottet, Isak sitter ju också där, och det handlar ju om metaller och mineral. Mycket liksom av det Europa behöver finns i Sverige och Finland. Idag så är man ju väldigt beroende av import från Kina, Ryssland och en del andra ställen. Och det är klart att ur en geopolitisk synpunkt så behöver vi hjälpas åt. Och att det finns ju också en strategi kring de här frågorna inom EU. Så där tror jag också att vi skulle kunna få fler investeringar. Men också för att vi behöver dem själva. Northvolt behöver till exempel kobolt. Vi har inte brutit jordartsmetaller i Sverige tidigare. Vi behöver det. Ja, det är väl det där med att jag tror också att det finns en annan förståelse idag i och med att vi pratar försvarsfråga och självförsörjning på ett annat sätt än tidigare. För gruvor kan ju också många gånger vara konfliktfyllt. Inte minst när man hittar till exempel fyndigheter i folkrika områden där man kanske inte haft en kultur av att ha gruvbrytning till exempel. Men det är, tror jag är ett fokus från Europa. Tack för det. Isak, 30 sekunder från dig och sen tar vi 30 sekunder från dig på samma ämne. Nej, men, vi ska börja runda vi kanske ska prata om skogen sen. Jag jobbar med skogen hela mandatperioden och vi ser ju hur EU på olika sätt försöker lägga krokben för svensk skogsbruk. Men en positiv del, om det nu kommer något positivt av det här kriget, är ju ändå att jag upplever att Tyskland har ett nyvaken inställning för bioekonomi.
Och Sverige har just nu presenterat en ny bioekonomistrategi. Det här är någonting för norra Sverige att också lyfta upp bioekonomins roll i klimatomställningen. Tack Isak. Då får du ta vid. Ja tack, jag tror på möten. Jag tror att vi ska bjuda upp kommissionen oftare. Nu har vi redan fått upp flera kommissionärer nu under våren, så det är helt fantastiskt till norra Sverige. Men vi ska inte stanna där. Jag pratade om svenska ordförandeskapet, en jättemöjlighet. Någonting vi jobbar med från vårt kontors sida och där Anna har varit aktiv också är ju att få EU-kommissionens stora transportkonferens Connecting Europe Days till Umeå. Och bara ett sånt tillfälle att man får komma till platsen, man får transporteras kanske med något tåg norrut. Det är ju en väldigt bra bild av möjligheter och utmaningar hos oss. Så möten. Ja, tack så mycket. Peter, jag sätter dig lite på paus några sekunder. Så ska vi bara fånga in en fråga från publiken. Rätt vad det är så är det något som passar alldeles utmärkt att svara på för dig. Joakim Berg, Norrtåg. Ja, precis. Tack. Jag tänkte bara fråga om ni har några konkreta åtgärder som vi kan göra för att just skynda på det här. För den här utvecklingen går ju supersnabbt. Investeringarna, etableringarna är snart igång. Men infrastrukturen bland annat förväntar man ju inte är färdig förrän kanske 2040 som det ser ut just nu. Om vi inte gör någonting annat än vad vi har gjort de senaste 2-3 åren i alla fall. Vad kan man göra för att faktiskt bryta det där? För vi behöver ju vara färdiga kanske minst 10 år snabbare än vad planen just nu pekar på. Tack Jocke. Den 10 000 kronors frågan tänker jag att Peter, du får försöka ge några svar på det. Nej, det vore förmätet om jag hade ett svar på det. Däremot reflekterar naturligtvis, har man varit trafiklandstingsråd en gång i tiden och tänkt på olika sådana typer av upplägg där svårigheten var att få hela Mälardalen att fungera. Det tog 30 år. Det var lite för lång tid. Använd de erfarenheterna. Hur jobbar man där för att komma ihop på ett annat sätt? Det ska jag säga. Knyck erfarenheter från annat håll. Andra har sannolikt gjort någonting tidigare. Men jag ska ändå reflektera kring den här. Italien torkar. Det var morgonens nyhet. Sverige kommer att få en ökad betydelse när det gäller försörjning på massa olika sätt. Jag träffar ofta industriledare i olika kapaciteter på olika ställen. Och det är klart att där har man, inte minst efter pandemin men nu också kriget, tänkt om hur ser råvaruförsörjningen ut. Och från att vi hade det här globala tänkandet, vi hade just in time, single source och massa olika strategier. Idag är det vad som är så den regionaliserade strategin som gäller. Där kommer vi att kunna få en nyckelposition. Men då kräver det också att vi gör rätt från början. Och jag ser fram emot väldigt mycket nu när Laver kan sätta igång en andra omgång. Hur gör vi rätt från början? Hur gör vi ett H2GS? Alltså samma process. Eller även andra platser där man ska göra brytningar. Låt oss vara extremt moderna och ha vad som man sett långsiktigt perspektiv på det här. Då tror jag man kan förena de här olika intressena. Tack. Men vi kan prata lite SL och ML-frågor också. Tack Peter. Jag har lovat Isak också här som har vinkat att få ge en kort reflektion. Nej, men som vi inledde med här, som jag sa i mitt anförande här lite grann, Norrbotniabanan och kommunerna efter sträckan har ett fönster och en möjlighet nu att komma och presentera en idé. Hur vill vi göra det här? Nu finns hela Norrbotniabanan med i plan. Vi vill göra på det här sättet. Presentera det för regeringen så tror jag att det kan lösa sig. Strålande. Stort tack alla. Och vi tackar er med en varm applåd.